Då välkomnar jag alla till den här pressträffen. Socialdemokraterna förnyar sin politik till gammal marxism. Efter var och ens förmåga och ett stöd som svarar mot var och ens behov. Och angriper dessutom alla som går emot dem. Hur ser Socialdemokraternas nya politik egentligen ut? Vilka konkreta förslag lägger man fram? Och vad händer med ett land där politiker angriper enskilda medborgare? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om socialdemokratins angrepp. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Ingenting provocerar nämligen socialdemokrater mer än era frivilliga donationer, vilka gör att vi tillsammans kan fortsätta att vara en nagel i ögat på maktfullkomliga politiker. Så idag talar jag om socialdemokrati, om skrönor och om smutskastning. Häng med! Pjäsen Häxjakten av Arthur Miller skildrar hur makthavare avsiktligt kan spä på vanföreställningar och missnöje för att stärka sin egen makt, vilket ytterst sker på både sanningens och samhällets bekostnad. På liknande sätt har den svenska socialdemokratins djupnande identitetskris lett till att man allt mer besinningslöst målar upp fiendebilder som drabbar både oskyldiga medborgare och samhället i stort. Ett tydligt exempel på detta är hur Socialdemokraterna i såväl idéutveckling som i jultal försöker återskapa 1900-talets trygga och välbekanta konflikt mellan höger och vänster. Jag tror på rättvisa mellan människor. Jag tror på att var och en av oss ska bemötas med respekt. Sammanhållningen, gemenskapen, att vi håller samman. Detta gör man genom att dölja partiets brist på konkreta idéer bakom diffusa anklagelser om att samhället, vilket för socialdemokrater alltså är staten, ska ha dragit sig tillbaka. Samhället har dragit sig tillbaka och politiken har släppt kontrollen över samhällsutvecklingen. Under de senaste decennierna, då har ju samhället dragit sig tillbaka. Skulden för detta tillbakadragande läggs sedan på den sittande högerregeringen, vilken med populistisk retorik utmålas vara fienden i en kamp mellan en egoistisk rik elit och vanliga svenskar. Åkesson och Kristersson monterar ner, de säljer ut och de försvagar vårt land. Istället används reformutrymmen till höginkomsttagares skattesänkningar. Regeringen sänker skatten för de rikaste. Vi byter ut den här regeringen som ju ägnar sin tid åt att sänka skatten för de allra rikaste. Men det är inte Åkesson och Kristersson som drabbas av det här misslyckandet. Det är vanliga svenskar. Samtliga av Sveriges problem skylls sedan på den fria marknaden, vilken beskrivs som kaos, experiment och misslyckande. Marknadskrafterna som i allt större utsträckning styr. Så många marknadslösningar som inte har fungerat. Städa upp i marknadskaoset. Marknadsexperiment, marknadsmisslyckandena. Botemedlet sägs sedan vara att socialdemokratin ska bekämpa varje koncentration av ekonomisk makt, eftersom partiet nu öppet beskriver sig som antikapitalistiskt. Att socialdemokratin avser att bekämpa varje koncentration av den ekonomiska makten. Socialdemokratin i sin samhällsuppfattning är antikapitalistisk. Detta antikapitalistiska ideal beskrivs i nästa andetag med ett ordagrant citat av kommunismens fader Karl Marx. Det handlar om insatser efter var och ens förmåga och ett stöd som svarar mot var och ens behov.
Detta följs av en öppet marxistisk historiematerialistisk samhällsanalys, vilken i korthet innebär att Socialdemokraterna betraktar socioekonomiska faktorer som roten till alla samhällsproblem. Grunden för Socialdemokraternas samhällsanalys, det är en materialistisk historieuppfattning. Så att det är faktorer som kapital, teknik och arbetets organisering som avgör människans frihet och sociala villkor. Detta understryks särskilt i migrationsfrågan, där Socialdemokraterna framhåller oviljan att dela på ansvaret för integrationen som det stora socioekonomiska problemet. Så för första gången någonsin framgår av ett socialdemokratiskt principprogram att integrationen måste förstås materiellt. Obalansen och oviljan att fördela ansvar har nu medfört en klassmässig och etnisk segregation som saknar motstycke i Sverige. I nästa andetag beskrivs mäns våld mot kvinnor vara det stora hotet mot den svenska rättsstaten. Mäns våld mot kvinnor är ju en del av det som utmanar rättsstaten. Först efter dessa mäns våld mot kvinnor ens nämner Socialdemokraternas socioekonomiska analys de kriminellas reella sprängningar och skjutningar i det offentliga svenska rummet. Men där finns förstås också det här upptrappade våldet i form av skjutningar och sprängningar och där de kriminella brottsutövarna blir allt yngre. Man fastslår sedan att ett Sverige som är mer som Sverige endast kan återskapas genom att ge just Socialdemokraterna makten över både landet, folket och marknaden. Sverige ska bli lite mer som Sverige. Och vill vi öka samhällsgemenskapen, vill vi bygga ett tryggare och likare och säkrare land, ja då ligger makten i våra händer. Socialdemokraternas argumentation är ett skolboksexempel på populistisk retorik. Komplexa problem ges enkla lösningar. Man konstruerar en konflikt mellan vanligt folk och en illvillig elit. Och man utmålar Sveriges förflutna som ett nostalgiskt ideal. Samtidigt är faktiskt majoriteten av den kritik man framför direkt felaktig. Vi säger upp personal i sjukvården. Vi drar ner på barnens skola. Faktum är att till exempel de privata vårdgivarna ger nästan dubbelt så många operationer för varje investerad skattekrona och 82% av alla friskoleelever klarar kunskapsmålen i samtliga ämnen jämfört med 73% i den kommunala skolan. Utöver detta visar forskningen även att de kommunala skolorna har stärkts av att bli konkurrensutsatta. Svenska elever har blivit bättre på matematik. Det visar globala kunskapsmätningen TIMSS där Sverige går mot den internationella trenden och får den högsta snittpoängen på decennier. Samtidigt konkretiserar Socialdemokraterna på inget sätt hur man rent praktiskt tänker lösa de problem man beskriver, utan fastslår bara att kollektiva reformer ska göra Sverige bättre än någonsin. Kollektiva lösningar, reform för reform, kan göra Sverige tryggare, rikare, starkare och mer hållbart. Dessa ospecificerade kollektiva lösningar påstås sedan kunna skapa både tillväxt, arbete, energi, lönsamhet, ökad produktivitet och kortare arbetstid samtidigt. Bättre tillväxt och full sysselsättning, centrala och viktiga mål för socialdemokratin. Elproduktionen behöver vara stabil, tillförlitlig och fossilfri. Alla ska kunna leva på sin lön. Politiken ska trygga en god ekonomisk standard för alla barnfamiljer. Alla ska ha en pension som det går att leva ett gott liv på. Och samhällets produktivitetsökningar ska successivt omsättas i både ökad levnadsstandard och kortare arbetstid. Kort sagt är det bara den illvilliga borgerliga regeringen som står i vägen för upprättandet av socialdemokratins rättrådiga utopi. Jag är ju socialdemokrat för att jag tror på rättvisa. Socialdemokraternas högstämda prat om rättvisa och sammanhållning ekar dock påtagligt ihåligt, eftersom partiet faktiskt gång på gång visar sig vara fullständigt skrupelfritt när det gäller sina egna pengar och sin egen makt.
I veckan avslöjade tidningen Fokus att Socialdemokraternas nyhetstidning Aktuellt i politiken sedan 1999 fått över 100 miljoner kronor av skattebetalarnas pengar i form av mediestöd och dessutom samtidigt har varit momsbefriad, trots att det enligt lag inte ska gå att få både mediestöd och momsbefrielse samtidigt. Socialdemokraternas dåvarande partisekreterare Marita Ulvskog motiverade tidigare tidningens momsbefrielse med följande ord. Aktuellt i politiken är momsbefriad eftersom tidningen är ett organ för en ideell förening, det socialdemokratiska partiet. För tryck och distribution av en sådan tidning betalas ingen moms. Samtidigt säger lagen att denna typ av momsbefriade föreningstidningar inte samtidigt får lov att vara allmänna nyhetstidningar, vilket är exakt vad tidningen beskriver sig själv som. Aktuellt i politiken, AIP, är en nyhetstidning som innehåller framförallt nyheter men även reportage, analyser, kommentarer och debatt. Vi ingår sedan 1999 i AIP Media Produktionsaktiebolag som är ett dotterbolag till Socialdemokraterna. Utöver det faktum att den socialdemokratiskt helägda tidningen alltså fått både 100 miljoner kronor av skattebetalarnas pengar och dessutom i strid med lagen inte heller betalar någon moms, används bolaget AIP Media Produktion som ett renodlat socialdemokratiskt propagandaverktyg. I maj i år avslöjade nämligen Aftonbladet att Socialdemokraterna använder AIP Media för att finansiera digitala påverkanskampanjer, utan att ange att det är Socialdemokraterna som bekostar innehållet. Denna strategi går dock att utläsa i AIPs årsredovisning. Bolaget har under året även fortsatt fått extra resurser från ägaren, Socialdemokraterna, för att utveckla nya kanaler och metoder för att sprida journalistik digitalt till nya målgrupper. Arbetet har utgjort kärnan i en digital offensiv inom ramen för vilken sammanlagt 2 extra anställningar har kunnat göras. Via Facebook-sidorna Samtidigt i Sverige och Sverige inför verkligheten har AIP under flera års tid kunnat sprida memes och politiskt påverkansmaterial helt utan att ange att detta finansieras av Socialdemokraterna, samtidigt som bolaget alltså av allt att döma också bryter mot de svenska skattereglerna. Jag är ju socialdemokrat för att jag tror på rättvisa. Denna typ av fifflande genomsyrar även Socialdemokraternas nu ökända lotteriförsäljning, där partiet har lagstiftat fram undantag från Sveriges generella lotteriförbud, från spelskatten, från kravet på kundkännedom och från kreditförbudet. Och allt detta för att Socialdemokraterna skulle kunna sälja lotter på kredit utan hänsyn till vilka kunderna är. På grund av detta kunde Socialdemokraterna sälja tusentals lotter till redan skuldsatta människor och dessutom skicka över 8000 personer till Kronofogden för spelskulder. Men de senaste 12 åren så har Partilotteriet kritiserats för bland annat telefonförsäljning av lotter på kredit till skuldsatta och driver tusentals till Kronofogden. När Expressen under förra året avslöjade att Socialdemokraternas lotteriförsäljning nu riktat in sig på att lura pensionärer, tillsatte slutligen den borgerliga regeringen en utredning av partilotterierna. Alltså vi har ju alltid varit skeptiska till de här partilotterierna av ganska många skäl. Men varför har inte Moderaterna lagt ner sitt eget partilotteri då? Nej, men det är tvärtom så att bara låta Socialdemokraterna ha denna sorts finansiering med väldigt stora belopp som inga andra partier har, det är ju längden ohållbart. Vi vill ha en stram reglering av partifinansiering. Socialdemokraterna beskrev omedelbart ifrågasättandet av partiets rätt att lura på fattigpensionärer lotter som ett högerextremt hot mot demokratin. Och att regeringen i det här läget väljer att lägga tid, kraft och pengar på att försöka tysta oppositionen,
Det är inte vad Sverige behöver. Men att använda den här typen av metoder, det är typiskt för auktoritära, nationalistiska rörelser. Vi hade hört den här nyheten från Ungern eller Polen, att regeringspartiet går in med riktad lagstiftning för att slå sönder oppositionens finansiering. Hur hade vi sett på en sån nyhet? Du menar att det är ett hot mot demokratin? Samtidigt bedyrade Socialdemokraterna att man nu förändrat sina rutiner och inte längre alls tvingade fattigpensionärer till kronofogden. Socialdemokraternas lotterier gör att människor hamnar hos kronofogden. Det är ren lögn därför att enligt våra lotterier har man ju inte skickat vidare ärenden till kronofogden under de senaste 6 åren. Men det skedde för 6 år sedan alltså? Ja, det är ju väl dokumenterat att det skedde, och när vi blev varse det så ändrades ju också rutinerna. I september avslöjade dock Dagens Nyheter att Socialdemokraternas stenhårda telemarketingkampanjer mot fattigpensionärer nu istället bedrevs från Spanien. Ja, det är Dagens Nyheter som avslöjat att lotterna ofta säljs till förvirrade äldre, och säljare som redaktionen har pratat med säger att de uppmanas att vara pushiga och säljmetoden kallas för trakassering. Efter att Expressen och Svenska Dagbladet avslöjat att flera personer kring callcentret som sålde Socialdemokraternas lotter hade direkta kopplingar till organiserad brottslighet, sa sig Socialdemokraterna helt sakna kännedom om lotteriverksamhetens försäljningsmetoder. Men trots det hävdar Baudin att det verkställande utskottet inte känt till försäljningsmetoderna, även fast den partikassören Joakim Jonsson sitter i både styrelsen för Kombispel och i utskottet. Strax därefter slog dock telemarketingbolaget tillbaka och meddelade att de socialdemokratiska uppdragsgivarna hela tiden haft full insyn i lotteriets försäljningsprocess. Företaget som har sålt Socialdemokraternas lotter slår ikväll tillbaka mot partiet och hävdar att Socialdemokraternas spelbolag haft full insyn. Det här skriver företaget i en kommentar till TV4. Först efter att Socialdemokraterna på detta sätt tagits på bar gärning avbröt man mycket motvilligt sin oetiska lotteriförsäljning. Nu på kvällen kom beskedet att samarbetet bryts helt och att Socialdemokraternas lotteriverksamhet kommer att sluta med telefonförsäljning. Jag är ju socialdemokrat för att jag tror på rättvisa. Den socialdemokrati som gång på gång ertappas med finansiella oegentligheter gör nu även sitt yttersta för att framställa sig själv som en oskyldig underdog. Vi socialdemokrater har ju sedan 1950-talet finansierat delar av vår verksamhet via lotterier. Det kan handla om att SSU ordnar pizzakvällar för politiskt intresserade ungdomar. Det blir mycket pizza med tanke på att Socialdemokraternas oetiska lotteriförsäljning bara under det senaste decenniet har dragit in över 500 miljarder kronor. Parallellt med denna flagranta skenhelighet angriper Socialdemokraterna nu allt mer vildsint högerns helt demokratiska finansiering. Ett konkret och aktuellt exempel på just detta är hur socialdemokratin så sent som i somras iscensatte ett organiserat drev mot den framgångsrike finansmannen Christopher Melinder för att han helt transparent hade donerat 450 000 kronor till Moderaterna. Nordic Capitals managing partner gav alltså 450 000 kronor till Moderaterna för valrörelsen 2022. Nu ska han få lägre skatt. Denna populistiska nidbild spreds sedan koordinerat av bland annat EU-parlamentarikern Sofie Eriksson, riksdagsledamoten och kanslichefen Martin Nilsson, pressekreterare Mattias Hagenström, riksdagsledamoten och S-talesperson i utbildningsutskottet Åsa Westlund, LO-utredaren Mats Eriksson, den tidigare biståndsministern Matilda Ernkrans, den facklige forskningsledaren Carl Melin och den tidigare justitieministern Morgan Johansson. Detta orkestrerade drev fick Dagens Industri att publicera en text med en liknande vinkel, vilket gav ytterligare bränsle till den korruptionslögn som den samlade socialdemokratin försökte sätta. Finansutskottets tidigare ordförande Fredrik Olovsson beskrev nu donationen som ett moderat beställningsjobb. Sveriges tidigare integrationsminister Anders Ygeman beskrev det som lönsamt att donera pengar till Moderaterna.
Riksdagsmannen Niklas Karlsson menade att rika nu kan köpa sig skattelättnader och Sveriges tidigare miljö- och klimatminister Annika Strandhäll delade texten under rubriken “Hos M kan man köpa sig en skattesänkning”. Att en generös donation tolkas som ett försök att köpa ett partis politik snarare än att stötta ett partis politik säger faktiskt mer om Socialdemokraterna själva än om någon annan. Och att hänga ut en enskild medborgare som inte har gjort något fel säger faktiskt allt om Socialdemokraternas obehagliga syn på demokrati. För på exakt samma sätt angrep nyligen Magdalena Andersson och hennes pressekreterare mig själv genom att misstänkliggöra min finansiering och framställa min artigt formulerade kritik som hatpropaganda. Ja, eller Henrik Jönsson som får väldigt mycket uppmärksamhet och också nu får vara med i SVT. Vem finansierar honom? Vad tänker du? Jag vet inte hur han finansieras. Vem finansierar honom? För att sprida hatpropaganda mot oss och Magda. Andersson ifrågasätter hur YouTubers verksamhet finansieras, men några belägg för att det skulle finnas några tveksamheter kring finansieringen har hon inte presenterat. Magdalena Andersson nämnde då också högerdebattören Henrik Jönsson och frågade vem finansierar honom. Pressekreteraren lade till för att sprida hatpropaganda mot oss och Magda. På detta sätt beskrivs exakt allt som skadar socialdemokratins maktintressen som odemokratiskt, destruktivt och farligt, vilket avspeglas i partisekreterare Baudins bekymmerslösa funderingar på att lagstifta kring fri opinionsbildning efter att Andersson ifrågasatt mitt eget deltagande i samhällsdebatten. Det är inte en enskild debattör som helst, det är också så att statsministern har varit med i hans program, så att det är en högprofilerad debattör. Och då är det såklart viktigt också att fundera över hur de finansieras. Socialdemokraternas försök att misstänkliggöra det frivilliga stöd som jag och högerpartierna får motiveras sedan med påståendet att Socialdemokraterna inte kan finansiera sin verksamhet genom donationer från förmögna privatpersoner. Och det som skiljer socialdemokratin från högerpartierna är att vi har ju ingen möjlighet att finansiera vår verksamhet via privata eller donationer från förmögna privatpersoner. Det säger sig självt. Det tårdrypande påståendet att Socialdemokraterna inte får några privata donationer är dock direkt felaktigt, för enligt Kammarkollegiets egen statistik är just Socialdemokraterna det parti som tar emot de största privata donationerna av samtliga riksdagspartier. Utöver detta uppmanar Socialdemokraterna dessutom som enda svenska parti sina medlemmar att testamentera sina arv till partiet. Detta ger återkommande miljonstöd till den socialdemokratiska partikassan, och som om detta inte vore nog mottar partiet även löpande miljonstöd från LO i direkt utbyte mot politik. Oavsett hur Magdalena Andersson än försöker framställa det så har nämligen Socialdemokraterna större intäkter än samtliga övriga partier. Tillsammans. Jag är ju socialdemokrat för att jag tror på rättvisa. Att Socialdemokraternas förnyelsearbete har lett dem tillbaka till 1960-talets tunghänta vänsterretorik vittnar om en rörelse i djup ideologisk kris. För att möta de här samhällsproblemen, ja, då måste man orka utmana invanda föreställningar. Då har vi gått tillbaka till våra socialdemokratiska rötter. Det är fullt möjligt att denna typ av socialistisk folkhemsnostalgi kan skaka liv i några övervintrade partitrogna. Men det är osannolikt att den kan vinna några nya väljare. Tvärtom riskerar attackerna på enskilda medborgare och på deras legitima donationer att framställa socialdemokratin som både missunnsam, egenmäktig och desperat. I synnerhet eftersom man själv gång på gång ertappas med verkliga oegentligheter. Det här är ju inte några metoder som kombilotter eller som vi som parti står bakom
såklart, trots det de här metoderna används. För som Arthur Millers pjäs Häxjakten visar tenderar nämligen just denna typ av auktoritär dubbelmoral ytterst att skapa martyrer, vilka slutgiltigt undergräver de auktoritäras egen makt. Jag är ju socialdemokrat för att jag tror på rättvisa. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via några av betalningsalternativen här nedanför. Dela gärna även med dig av dina egna upplevelser och åsikter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar nämligen inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att politiska misstänkliggöranden av enskilda debattörer skadar Sveriges demokrati. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.